Borsolände lanserades ju som sig bör tredje torsdagen i november. Mm. Det var en väldigt stor hype där för några år sedan. Folk stod i kö. Det är och nej, inte här i alla fall. Då var det ju kö på... Och det kostar tre gånger så mycket som det borde göra. Vad ni kan. Jag kan vara att det är ärtsoppa på torsdagar. Men du måste kunna att när Borsolén och Vå kommer. Oh, förlåt mig, maestro. Mm. Jag kan välkomna inte hit. Nej. Har ni en titta på Nytvård? God morgon. Ja. Vi har ju språkakut också. Mm. Och då ska vi prata om yrkestitlar. Att de ofta är genusbundna på ett ganska konstigt sätt. Säger man till exempel travtränare om en kvinnlig tränare? Ja, det gör man. Måste man göra, ja. Alltså, ja. Eller måste man det? Nej, men det gör man. Ja. Rätt eller fel så gör man ju det. Fotbollstränare gör man ju till... Mm. Frågan är om maskuliniteten är inbyggd just i tränare. Liksom att ha en feminin avledning på tränare, tränerska. Är det så? Men är det för att vi inte är vana vid att säga tränerska? Då tar vi så här då. Programledare. Det är väl samma sak. Vi säger så här. Programledarinna säger man ju inte. Sjuksköterska som vi har vant oss vid att kalla en hel yrkeskår. Och så sjukskötare. Jag tycker inte personligen att det känns konstigt att kalla en man som är sjuksköterska för sjuksköterska. Inte jag heller. Nej, det tycker jag är. Man är så van vid det. Så att jag tror att det är en process att så småningom kommer man vänja sig vid flera andra ord också som kommer nya. Men jag funderar på det ibland när jag intervjuar skådespelare här. Att jag har börjat... säga skådespelare, därför att det upplevs som mer könsneutralt, att det inkluderar alla. Mm. Men det kanske det gör, det är ju en maskulin form egentligen, så jag vet inte. Mm. Men har du fått någon... Jag säger nog bara skådespelare i det fallet. Mm. Eller sjuksköterska. Vad säger du om genitiv S på Tom Cruise då? Tom Cruise bara. Så, inte Tom Cruises? Nej. Nej, bra. Den är enkel. Ja, det säger inte det. Språkakuten har en annan uppfattning.